Så det är inte det att han är ute för att störa Michaels, utan han ska helt enkelt... Det kan ha varit detta att han ville störa Michaels då, men vad det verkar då, kunde han ha gett upp när matchen var slut eller någonting på SummerSlam? Det var ju så att det föll mer eller mindre bort i totalintresse, men vem vann egentligen? Alltså? Ja, det var ju en double countout. Jag såg det. Det var ju en oavgjord match. Ja, precis, de var ju ute ur ringen för länge. De gick väl aldrig in igen? Nej, de kom nog aldrig in. Och, de var ju där och hämtade Sherry då. Ja, just det. Och sen höll de på att slå ner varandra och Sherry fick spö 3-4 gånger och en hink med både så. Men den här kedjan hon har hängande där från chocken upp i luren där, det kan inte. Ska han låta den där gubben spegla sig? Oj, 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 oj. Men det där var knytnäver. Nej, det var öppen. Aha. Annars hade det inte varit tillåtet. Ja, och du menar att det skulle ha påverkat resultatet då? Men nu går han på här. Ross Greenberg. Och så... Aj, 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 snyggt. Han vinklade upp dojan. Han fick den rakt i nio. Sherry som är inte bara lite utan mycket av en sadist och brukar skrika på blod. Sidekick. Oj, snyggt. Snyggt. Men han är inte populär bland publiken, Marcus. Nej. Det är det som så att det är den här självgoda arrogansen. Det finns ju två personer som gillar honom då, och det är ju han, Sherry och han själv. Ja, och Sherry är bara tvåa där i omtycke, tror jag det. Och Sherry kommer in där. Ja, det är hans självgodhet då som ska vara det som gör han impopulär. Men det är bra brottare. Mycket bra brottare. Mycket bra. Såg honom i några matcher mot Hitman då. Som han faktiskt gick då. Och fick några titelmatcher när Hitman hade titeln. Och det var kanonmatch. Ja, det var just det jag tänkte föreslå. Ja. Jag vill se honom mot Hitman. Well, you know, the British Bulldog is on top of the world in the World Wrestling Federation. Because I am the Intercontinental Champion. And there's a lot of wrestlers right now in the World Wrestling Federation wanting a piece of the British Bulldog. You've got Kamala. You've got Papa Shango. You've got the Mountie. You've got all the wrestlers in the World Wrestling Federation wanting a piece of me. Well, let me tell you something. To be the best, you've got to beat the best. And that's what I did in SummerSlam 92. So here's the message from me and to all the wrestlers in the World Wrestling Federation. You want to step in the ring with me? Come on down and try me. Oh, Mary had a little lamb, a little lamb. Mary had a little lamb and followed her to school. Oh, you know, school's back, cousin Lou. School's back, harder. All those kids getting in that classroom and doing all those studies. All those bushwhackeroos listening to the teacher drinking that milk. Oh, and being real good bushwhackeroos, cousin Lou. Oh, that's good, mate. And they're learning. They're getting bright. They're getting smart. And they're getting right behind the bushwhackeroos. Oh, yeah, and they're coming through all the arenas to see us, cousin Luke. All those different cities in America, in Canada, throughout the world. Oh, bushwhackeroos, let's march together. Yeah. Ladies and gentlemen, I've just been informed that Shawn Michaels has left the building. Ja, de kör med det här Shawn Michaels att han just har lämnat byggnaden, Bruno. Vad är det för pryl? Ja, det är ju det att så att det inte ska bli så stora uppsamlingar då, bakom sceningången. Jaha, här så att det stannas upp alla tjejer som träffar på honom. Och det är väl han själv som har bett dem informera publiken. Ja, det förstår jag. Och den här liran som verkar ha samma frisör som Lilldragon nu. Cherry Davis, ja. Samma frisör som Lilldragon. Och här skulle jag rekommendera att ni snabbt häller i en 10-12 kilo kaffe. Häller i 4 rör med tre och med komp eller något så ni kan hålla er vakna de här 3 minuterna som Nails är inne. För att Nails är stor, stark, effektiv och alltså dö tråkig. Har ni sömnproblem, tjacka en rulle med Nails fighter.
Ni behöver bara leka upp den i kartongen så ni kvartar in. Har du något att invända mot det, Bruno? Ja, jag tror du behöver mer än öppna kartongen. Ja, inte mycket i alla fall. Eller? Nej, helt klart att han är, det är en tråkig brottare och det enda hans personlighet bygger på det är Big Boss Man. Ja. Att han ska möta Big Boss Man i match. Ja, det är där, jag menar, vi såg han ju sist, han blandade in två nya grepp faktiskt. Han petade ut ett öga och bet av ett öra, så att det var lite nya grejer, men han är ju alltså manisk på de här jävla strypningarna. Det, nu är han där och stryper igen. Där ska domaren egentligen känna efter om han kan få in handen in under Nails arm och bröstkorgen på den andra. Men nu har han gjort en snabb fight här. Nu har han strypt alla. Men det är ju inte slut med det. Han ska ju på att strypa och böka och efter korgen. Den där batongen vill Big Boss Man ha tillbaks. Och det maximala beviset på om han har spöat Nails, det måste väl vara Bruno. Då plockar han tillbaks batongen. Det är väl grejen. Ja, jo. Och i och för sig, det byggs ju upp för en riktig hatmatch nu då, mellan Big Boss Man och Nails. Men jag vet inte om vi orkar vänta så mycket längre nu. Nej, nu får det hända snart, för att Nails, han är ju enormt sadistisk, men han största sadism är, som jag sa förut, det är att han tråkar ut publiken. Och den här, vad hette han, Kerry någonting va? Kerry Davis. Kerry Davis. Brotta som Carragher. And now, if you are quite ready, the genius presents the Beverly Brothers. The way we look at it is, the Bushwhackers are tough, but we could beat them on our worst day. High energy, anytime you want to step in the ring, just let us know. But there's only one thing we want, and that's you, natural disasters. That's right, they are the champions. And that is our goal, to become the champions of the World Wrestling Federation. You want to talk high pressure. You want to talk top tag teams. You're talking World Wrestling Federation. But when you mention every top tag team here in the World Wrestling Federation, the first one that comes to mind is the Beverly Brothers. We're at a level of our own, at the very top. And that's where we're going to stay for a long, long time. Vi är tillbaka, och som ni kommer ihåg förra gången så försökte Mont hitta en personlighet där han var Munk. Det var en lite misslyckad grej. Men efter det gick han ner i källaren hemma, och det var ju mycket hemlighetsmakeri, men han påstår nu att han har hittat den kanonpersonligheten. Mons. Ja, alltså du sa ju tidigare då att man fick använda tillhyggen, alltså vad heter det, prylar, attiraljer och rekvisita. Ja, perfekt. Men alltså du får inte slå eller skjuta eller hugga eller någonting. Nej, alltså det här är mycket smartare än så. Alltså jag har kommit upp med en karaktär som jag har kallat för The Rollerblade Gladiator. Det låter farligt. Ja. Det testar vi direkt. Kom igen. Därför att om inte jag skulle ge mig nu, så är Måns, han är död inom 30 sekunder. Förstår du, Måns? Det är varje här alltså. Det är så här va, att du ska vara farlig, och du är farlig. Men du är bara farlig för dig själv. Du ska ju vara farlig för mig. Håller du på så här ett tag till, då tar du ju död på dig själv. Förstår du inte?
Förut var det munk, du höll på att slå ihjäl dig själv. Nu är det rollerblader, gladiator. Och det är en tuff grej, men du ska ju skada mig. Du kvaddar ju dig själv hela tiden. Ja. Men du har bra fantasi, Måns. Så du får gå in i brottarskolan igen. Om en vecka kommer Måns med en ny pryl. Och Måns, som jag sa, har kanonfantasi. Så ni kommer få se någon ny pryl. Någon helt annorlunda än någon annan har haft. Och vi hoppas att det kan vara någon grej där han kan skada motståndaren och inte bara sig själv. För det här håller inte så länge till. Men vi syns om en vecka igen, Måns och jag. You better listen up, because I know every wrestler in the World Wrestling Federation is listening to this, because they're just a little bit scared. You know, just today, I was peeking around the corner of this house, and I seen a beautiful car. Well, you know what? I got in that car and drove it off, and it's just like when I come in the ring. I get out there, I hide around the corner. Nobody knows where I am. And you know, I do love my job, but it doesn't matter who it is. One wrestler in the World Wrestling Federation, it don't matter. Because when they don't know where the repo man is, and I know where they are, they're in a lot of trouble. So you better be ready, because I love my job. First to my left, from Newburgh, New York, weighing 225 pounds, Tony DeVito. Tony DeVito. And now to introduce his opponent. Oh. Du, no. När den där gubben står där, då förstår du vem han ska möta. Han ska få möta Kamala, ja. Back up, little man. I want everybody. Fast det hade nog blivit jämnare om han fått möta Dr. Harvey Whippleman. Ja, jag tror det. På myggnätet här, alltså, den här gubben. Bakom myggnätet gömde sig Brooklyn Brawler. Det är därför vi aldrig har sett Kamala mot Brooklyn Brawler. Nej, det blir bökigt. Om han ska vara Brooklyn Brawler i myggnät. Men vi har ju fått sett japaner från som är från Kanada och afrikaner med myggnät som är från Brooklyn. Bruno, vågar vi påstå att allting inte går 100% korrekt i världen? Ibland finns det någonting som smyger sig in. Kan smyga in och tryckfel där. Ja. Men det händer ju i alla branscher. Men att det här är där minst något smartare brorsan hade 8 IQ, det kan gå i god sig. Det kan du. Ja, absolut. Och han har dessutom gått en sminkkurs i Uganda, det ser ni där. Och han hade ett par trömmor hemma som de snodde. Så att han får lira solo på skinnet. Men den där sparken går hem. Ja, det är en av hans bättre grejer faktiskt. Men vi har ju trots allt sett honom och lyfta från backen några gånger. Ja, han gjorde några sensationella. Han gick ju upp på högsta ringrep och skulle dyka. Oj! Han är stark den här fatsäcken. Mycket starkt. Men han gjorde en riktig fulling där på SummerSlam. I'm gonna let you idiots in on a little secret. Just like me, Kamala is not afraid of the Undertaker or anyone else. Vad sa han där nu? Ja, han påstår att varken han eller Kamala är rädda för Undertaker, och det tror jag vad jag vill på. Vi såg ju hur han sprang ut på... Ja, SummerSlam där, när han hade han i något tungstångrepp där, va? Och så fula han till så blev något knas. Och då börjar ju den här fettsäcken dunka på han. Men sen kom ju han upp ändå, Undertaker. Fast han vräckte på allt han hade. Och då blev de livrädda och sprang. Men den här gubben är nog klar. De brukar vara det. Det svåraste nu för honom, det är väl att han ska haja, att han ska ligga på rygg. Ja, det brukar vara det absolut svåraste för Kamala. Och det är myggnätets jobb att fixa det. Han har nu knådan runt den där. Han är inte klart än. Där, ja. Och sen ska du nu få honom att förstå att matchen är över. Vad har vi här nu? Här har vi Paul Bearer på väg in. Oj. Och om jag inte misstår mig så kan det faktiskt vara någon i kistan där också. Och han, vad hette han, Whippleman? Han var ju så catchy där och... Så att varken han eller Kamala är rädd för han är fin på det. Oj, underbar gubbe. Och han är lagt för att honom var de på att slugga på lite för Sanne Flemmon. Nu ska vi se om Undertaker studsar upp i kistan. Oj, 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 nu är han förbannad. Nu har han varit hemma i katakomben där och hämtat Undertaker.
Nu ser jag en som är livrädd där i alla fall. Kamala, myggnätet och Whippleman. Jag har aldrig sett honom röra sig så mycket. Oj, här gäller det att ducka. Oj, här gäller det att ducka. Modet var ju... Ja, de är ju inte rädda för andetecknen. Ja. Colbert får rulla ut matvagnen igen. Han är läcker, Colbert. Härlig gubbe. Just a moment ago, worn by the Macho Man. Look at this. I sincerely hope that Razor Ramon is looking on and will take heed to the words of the Macho Man, Randy Savage. You know, ladies and gentlemen, I have never witnessed a champion with so much heart. A champion with so much intestinal fortitude as the Macho Man, Randy Savage. As a matter of fact, the very fact that you're standing out here speaks volumes for the kind of competitor, the kind of human being that you are. I got something missing, yeah. I've got something extra. And it's around my knee, yeah. And it was given to me by the greatest friend that I've ever had, or ever could have. And it's also by the toughest opponent that I've ever gone against in my whole career. And that is... Ultimate Warrior, yeah! Ultimate Warrior, his friend? His only friend, the way I see it. Razor Ramon! You go against the Macho Man, Randy Savage. Not only are you gonna have to go against me and all my macho maniacs, but you're gonna have to also go against the power of all the Ultimate Warriors. Yeah. And about you, Ric Flair? Listen up, Perfect. And about your World Wrestling Federation Championship belt? Get a load of this. What? Yeah. All right, yes, Ric Flair! Get a load of the Ultimate Warrior! Get a load of what's going down, Mr. Perfect! There you see, Savage and the Warrior, they formed a bond at SummerSlam that no man can break! Thumbs up all the way for the Warrior and the Macho Man! SummerSlam, you gave me the greatest battle that I have ever had or shall ever witness in hell.
Macho Man Randy Savage and the maniacs that walk with you. There will be a bond between them and my warriors that shall be forever. Ooh, yeah, I like it. You have, at the same time, Macho Man, gained a friend that will stand behind you, beside you, in front of you, in any time of need. I make this promise to you, and all these warriors and macho maniacs do the same. Ooh, what are you guys trying to pull off? Just like you had given on to me, yeah, I would like to give on to you. And with these glasses, Ultimate Warrior, if you will put them on, yeah. You will not only see your future, but you will also see your destiny, yeah, in all of us, through your eyes, yeah. You'll also see you become the Ultimate World Wrestling Federation champion. Här måste jag tillgripa Brunos enorma wrestlingkunskaper, för jag måste få lite förklarat. Vad hände i den här intervjun? Ja, vi har fått ett nytt begrepp inom wrestling nu då. The Ultimate Maniacs. Och det är alltså Ultimate Warrior. Men det förstod jag också, men det låter ju inte positivt. Det här är ju två good guys, maniacs. Ja, men du har det här att mania och maniacs då. Du har Hulkamania och han Macho Man hade Macho Madness, Macho Man's maniacs då. Och då... Vad ska man säga här? Är det tag team på gång eller vad är det? Det kan vara tag team på gång faktiskt. Mot till exempel då Ric Flair och Razor Ramon. Mr. Perfect då, han kan inte komma in. Ja, det är inte heller omöjligt. Men det är mera riktat mot dem då? Du tror inte att de går upp och bultar på fettsäckarna? Nej, det tror jag inte. Ultimate Warrior kommer ändå sträva efter VM-titeln. Du är klart inne på det här att Ultimate Warrior ska bli världsmästare. Ja, jo, men det är även Macho Man inne på att Ultimate Warrior ska bli världsmästare nu när han inte är det längre. Så att, vad har vi för matcher? Ja, vi ska se Hitman först nu då. Mm. Och sen där får jag avbryta igen. Okay. Men Hitman är ju en... Jag gillar honom mer och mer. Det måste ju också vara en gubbe som faktiskt kan gå mot en VM-titel. Jo, helt klart. Det kan han göra. Och så har vi faktiskt toppmatchen då. En riktig kanonmatch. Det här är den första riktiga toppmatch på länge efter SummerSlam. För det här är en stor fight. Då har vi alltså Mountie som är en av våra absoluta favoriter. Mot Tatanka som är en av de absolut största i USA. Ja, han är det, konstigt nog. Bluffindianen kallar han. Om du analyserar här lite här. Vad säger du? Tatanka är obesegrad, men Mountie har sin stav. Jo, men om vi spolar de här grejerna, bara rent brottningsmässigt, för jag tycker faktiskt ibland oförskyllt får Mountie, de stirrar in på hans stav lite. Okay. Så jag menar, han är jävla bra brottare. Han är bra brottare, ja. Men även Tatanka är en väldigt bra brottare. Jo, men jag menar, om man... Men han har ju däremot, hans personlighet har gjort att du sänker honom istället. Jo. Men trots det så är han ju en bra brottare. Men vad tror du? Det är jämnt alltså. Det här är ingen kört på någon. Nej, det är en väldigt jämn. Det är det jämnaste vi får se idag. Helt klart. Okej, vi avslutar alltså med Hitman som är en kanongubbe. Och sen den här superfighten mellan Tatanka och stalnissen The Mountie. Direkt över till arenan. Aloha everybody. It's me, Braddock Crush. From Hawaii, all the way to the rings of the World Wrestling Federation. You know, I gotta take this opportunity to wish everybody in Kauai who got hit so hard from the hurricane.
Brother, you people gotta stick together. Pull together. All you other islands, help them out, brother. Get them through this thing. It's happened before, and it won't be the last thing. But, you know me, bro. I'm a peaceful man. I like things to go nice and easy and smooth and peaceful as possible. But when I get in that ring, and somebody does something like stick a thumb in my eye or chop my throat, brother, I erupt just like the volcano Kilauea. To get the job done, I'll do whatever it takes. So take a good look at my face, Crush, and I'll be seen in the ring soon, brother. Aloha, shaka, brah. Okay. Tejpa upp ögonlocken för ni ska få se en mycket, mycket, mycket bra brottare här. Bruno. Vi ska få se Bret the Hitman Hart. Och han gjorde väl, han och British Bulldog gjorde den klart bästa matchen på SummerSlam. Ja, jag vill påstå att det är den bästa match jag har sett i år. Ja, och Bret the Hitman Hart, han har alltså gjort på WrestleMania så gjorde han och Roddy Piper bästa matchen där. Och det är därför jag säger att Hitman är en otroligt bra brottare. Och han möter... Ja, idag ska han möta Glenn Roof. Ja, de har vi sett förut. Ska väl inte vara någon större match för Hitman, men han kan visa upp sina snygga grepp i alla fall. Nu ska han väl skicka iväg bäckorna där till någon pimp. Där ja, där ja. Jag har tjackat bara sådana här på Wembley. De var väldigt snygga. Enda nackdelen med honom var att man såg inte ett jävla dugg. Snacka lite med dig före Bruno om Hitmans väg då från och interkontinentalen. Och du trodde att han kan vara en av dem som kan matchas upp mot en VM-fight. Ja, och helt klart att han har brottningen och han har alltså populariteten också för detta. Ja, sen har han ju, kan låta konstigt, han har inga utrustningar men han har ju sin personlighet i alla fall. Worked. You see, it was Papa Shango's curse that cost you your title at Slam. Bret Hart, there is much, much more in store for you. Ja, han tar åt sig äran där om att Bulldog vann matchen. Det var alltså så att Shango påstod att han hade dragit in en förbannelse där på honom. På Hitman, ja. Och då torskade han titeln därför. Och nu är han ute efter ett kör då och ska fightas med Hitman. Antagligen, och det kommer väl bli så pass att Hitman kommer möta Papa Shango i någon match snart. Men vi pratar om det här med Hitmans personlighet, trots att han inte har massa prylar och grejer, men han har en jävla stark personlighet ändå på något sätt. Jag kan inte förklara det där, för han har inga utrustningar och grejer på sig, men han är personlig i ringen på sitt sätt. Ja, han är personlig med att han har bra brottning. Han har alltså... Jo, men sen är han schysst, en gentleman och elegant och en ren gubbe. Ja, det är aldrig något tvivel om vad man har honom heller. Utan nej. Man vet att ska han in i ringen, då blir det en bra match. Precis, mycket bra brottning. Ja, jag vågar påstå, i alla fall jag kan säga av egen personlig uppfattning, så var han mot Bulldog, det var årets match hittills. Och nu är han i den här, är det figure four eller vad heter det här? Du har fel som vanligt, ja. Det är en sharpshooter. Fan att man aldrig lär sig. Ja. Men han har vunnit, det är rätt då? Det är rätt, ja. Bret Hitman Hart har vunnit. Och vi ser mer av honom snart. Dags för kvällens huvudmatch. Den första riktiga stormatchen tycker jag som vi får se här på TV1000 efter SummerSlam. Bruno! The Mountie mot Tatanka och ja, nu ska vi höra Mountie sjunga. Ja. Då kommer Tatanka ångande. Han är väl den mest populära, men Bruno, Mountie har många fans. Mountie har många fans, ja. Fast de som gillar Mountie vill ju se honom på stryk. Ja, ja, så är det kanske, men de vill se han i alla fall.
Jag som har påstått att den här Tatanka är en bluffindian, Bruno påstått att det är så att han är en indian. Jag skulle föreslå att Mounty får köra sin 80 000 volts stav och elan ordentligt. Då skulle jag gissa att han åtminstone kan få en röd hy, ett rött skinn. Så han ser lite ut som en indian. Ja, så är nog inte tänkt. Ja, jag tycker de ville västla Mounty här. De håller faktiskt på att konferera ihop med Ruffel. Det skulle inte förvåna mig, nej. Och Vessla där, han är väl nästan den skickligaste av alla på att lura bort domaren, va? En av de bästa människorna, ja. Ja. Och han vill att han ska bära bort staven där, men han påstår väl att det är en fiol eller något annat. Tatanka förmodligen något tyngre och lite mer musklad, eller klart mer musklad skulle jag nog vilja påstå, än The Mounty. Men The Mounty är sensationellt duktig på nu detta. Driver han Tatanka här. Han kör de där indiangrejerna och hånar honom. Ja, det här behöver han nog inte göra för att han ska få Tatanka här, men nu lyckas han, kan jag lugnt säga. Nu blir Tatanka förbannad där, för nu kör han med hans krigsdans där för att hedra sin stam och grejer. Men kan vara en grej för att få honom i balans bara så han lämnar bort. Jo, det kan givetvis hjälpa. Och Tatanka är förbannad. Men Mounty är en otroligt skicklig brottare. Ni ska inte tro att det bara är spex på den här grabben. Så han skulle avsluta med en dropkick där, men det... Oj, där sprang han på en röka. Snygg grej, Bruno, snygg. Det är lite av Undertaker brukar göra. Ja, och lite Rick Flair-stylen där och rulla på repen över. Som jag har sagt förut, från de ringrepen och ner där, det är i alla fall 2,5 meter. 2,5 meter, ja. Och... Ville Vessla får nu uppmuntra Mounty som tar knallar iväg. Eller så han inte rycker fram staven direkt. Han verkar ha gett upp här, Mounty. Har domaren börjat räkna ännu? Nej, han försöker hålla bort Tatanka istället. Nu förstår jag inte. Ja, Tatanka ska inte stå vid ringrepet då, utan han ska ge Mounty en chans att komma in i ringen. Jaha, han får alltså inte mota där alltså. Utan han ska stå i mitten av ringen. Och Ville Vessla kör nog en avledning nu, va? Jo, helt klart. Han försöker ju få domaren och Tatankas uppmärksamhet här. Och som du ser så kommer Mounty in. Ja. Men han blev blåst på den tjuvsparken. Och Tatanka körde ett par fingrar i ögonen på han. Och slår någon specialgrepp där. Oj, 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 oj. Han får nog köra sin elstav i dämparna för att få liv på aggregaten där. En gång till. Oj, oj, oj. Mounty har fått 2 dubbla kastratgrepp där. Och än en gång håller Jimmy Hart på. Oj, vad snyggt. Hur han bara returnerar tillbaka där. Och nu ligger Hart. Men där. Nej, det blir varje. Har han backspeglat att tanka eller vad är det? Någonting sånt, eller också har han ögon i nacken. Kanske någon indiansk variant. De ska man inte kunna smyga sig på. Är det kört här, Bruno? Vad tror du? Nej. I och för sig, Mounty är ju sån där så att får inte han som han vill, då kan han gå ut därifrån. Men... Precis. Men som det jag, tror jag inte. Som jag sa i början, han är en mycket bättre brottare än vad många tror. Oj, oj, oj. Vessla lugga honom. Han körde 9 före i backen där. Nu räknar domaren på bägge då. Har domaren räknat till 10 innan någon har rest upp så bägge diskade och rörde uträknade. Jaha, han är lagt där, Ville Vessla, för Tatanka har försökt strypa honom. Men å andra sidan så lekar han ju bort bögen på honom så han dök rakt till backen. Men om Mounty kommer upp nu då, och inte Tatanka, då blir alltså Tatanka uträknad. Nej. Bägge måste bli uträknade på det sättet. Om man jo, kommer upp så måste han alltså lägga sig ovanpå Tatanka. Och då får domaren räkna till 3 på Tatanka. Okej. Okay. Ska vi se om... Oj, snyggt, snyggt, snyggt! En armbåge där.
Ja, man glömmer ju gärna just det här, i och med att Monty sjunger och han ville västla och staven och fular och stinger, att han är en enormt bra brottare. Men som Bruno säger här, det är att ibland kan han vissna bara knalla ut. Tack. Och nu åker han på en badhuslän. Vad är det här nu? Ska han ner och gälla han eller? Det var han ute efter här, du. Har du någon aning om det? Nej. Man ska väl antagligen försöka låsa fast Tatanka i repen där och sen kanske antagligen sparka honom. Med vad då? Med, ja, med foten. I'm the mountain. Jag är ridande polisen. Ridande polisen har ett motto. Ridande polisen får ta alltid sin man. Och det är det han sjunger om i sina låtar. Nu har han på honom för en piledriver här. Ska han piledriver ta tankar? Men det är nog lite liv kvar i Tatanka. Oj, snyggt. Nu är det klart då. Ja, nu ska han kunna vinna matchen på detta. Ja, nu är det bara att rulla över. Nu är det klart. Varför dyker han inte över honom nu då? Ja, säg det. Aha. Ja, han ska väl antagligen sjunga lite först. Men är det inte bättre att slänga sig på den här gubben först? Men en pile driver, det brukar innebära att de är helt körda va? Det brukar innebära det, ja. I Undertakers fall, då är de väl mer, då är det body bagging direkt. Han lever i alla fall vid sidan andes. Han vaknar. Han var klumpigt. Ja, han skulle direkt försökt få honom att uträkna där. Hade han lagt sig på där, då hade han varit körd. Alltså, jag menar, han hade ingenting att ge där, att tänka. Och nu kommer de här joggingövningarna. Indiansk jogging. Och den Mountie tror jag ångrar sig att han skulle på micken där. Och Ville Västla är lite smånervös där. Och nu kommer indianrollen, det är den här Tomahawk-köret va? Tomahawk-kör, ja. Oj, oj, oj. Men vilken skådis han är, Mountie. Han är otrolig. Och nu ska han avrätta. Ja, det fanns liv i Mountie. Och nu har Ville Västla koppla på alla prylar. Nu är det bara fast att domaren inte ser detta. Ja, det kan vara märkligt. Men nu ska staven fram. Har ni glömt den? Ja. Åh, snyggt, snyggt, snyggt. Nu ska han grilla. Nu blir det Indian barbecue här. Nu funkar 80 000. Vart här? Nu ska Mountie ela Tatanka. Sista mohikanen. Nej, jag missar! Men då vinner väl Mountie här, va? Nej, jag tror snarast att han har blivit diskvalificerad. Domaren såg ju staven. Fan, vågar han gå in där? It's over, säger domaren. Det är slut. Men att han skulle drivla bort sig så. Han hade ju matchen i sin hand. Han borde ha tagit den där, ja. Jo, men han var ju borta, Tatanka. Han hade inte kunnat gjort något där. Jajamän. Mountie blev diskad för att han hade staven med sig. Fast det är den vi vill se, staven. Precis, och det är nog vi inte vill. Men det var länge vi fick se honom använda den. Han har ju bara använt den staven en enda gång. Men jag menar, vi snackar ju om Tatanka som en av dem som ska kunna bli världsmästare. Men han hade tur ikväll. Han hade tur, ja. Han är fortfarande obesegrad, men det var inte långt ifrån idag. Jag hade inte, han varit så sugen på sin låt, så hade Mountie varit segrare idag. Vilken kanonfight! Och Bruno, jag sa ju, Mountie är en bra brottare, men det slutgiltiga domslutet. Ja, han förlorade matchen. Han blev diskad, Tatanka vann. Löjligt. Han har ju hållit på med den här staven massor. Jo, men när han har hållit på med staven så har han gjort det innan, eller efter domslutet. Jaha, men att de nu var det innan och det får han inte hålla göra. Hålla på med såna här detaljer, det tycker jag är svårt. Men en sak är helt klar här. Det är ju att ingen av de här gubbarna backar bakåt på den här fighten. Nej,
Tatanka är ju fortfarande obesegrad då. Och Mounty var på gång att sänka han också. Mm. De här till exempel, vi har en del upplägg. Vi glömde snacka om det här i början på galan här. Undertakers prylar. Eller inte Undertaker, men att vi trodde. Eller... Ja, vi såg ju Paul Bearer komma in med kistan. Och... Precis. Underförstått att han låg där då. Ja, Kamala trodde ju verkligen på det i alla fall, för han kutade ju upp bland publiken. Han blev livrädd. Och det där är en av de stora uppläggen. Ska vi räkna med att det är på det här Survival Series det här är på gång allt det här? Det är inte säkert, men det kan ju vara så att Survival Series, du är alltså, då har du lagtävling. Du har 4 eller 5 i varje lag då, som tävlar mot varandra. Men jag har inte hajat där. Och då är det en tag-variant alltså? Nej, det är inte riktigt tag. Det är typ tag-team då. Att du taggar, men du ska få ut hela det andra laget. Aha. Så att till slut kan det vara en brottare mot 4 i det andra laget. Och ändå kan han vinna sen alltså? Ja, han möter bara en i taget? Ja, en i taget, ja. Men blir det bara sådana grejer? Eller kan det bli någon VM-fight och ett par andra kör det på den galan? Det är mycket möjligt. Jag önskar Ric Flair mot Ultimate Warrior då. Vi får se. Och Flair vinner, det vet vi. Nej, inte mot Ultimate Warrior. Inte på Survivor Series. Om matchen blir. Ja, ja. Men Undertaker, det är den fighten är på gång snart i alla fall mot Kamala där. Ja, om inte annars så kommer de antagligen vara då, i varsitt lag på Survivor Series. Och trimmas ihop. Ja, så får vi se. Då kommer de ju mötas in i ringen i alla fall. Och nästa vecka, Bruno, då har vi alltså en ny gubbe på gång. Säg det en gång till, får vi höra nu. Comet Kid, han kommer då alltså nästa vecka. Då får vi se den här jetpacken han har på ryggen. Han kommer alltså flygande då? Eller han flyger inte hela vägen. Ja, man måste överdriva. Han kommer flygande med raketer och grejer, men det ska vi få se om en vecka. Och vi har fler grejer på gång då, för att på VVF hittar han på massa tokigheter. Vi ses om en vecka. Hej då!